mondiale des World Skills ouverte. Fantastiskt. Det är jättekul att vara färdig och ha vunnit. Det känns jättekul. Hade du någon som helst aning om det här? Det hade gått bra, så jag hade väl förhoppningar om det, men det var aldrig liksom att jag var 100 på det. Hur har tävlingarna varit för dig? Det har väl gått bra generellt. Ingenting har gått perfekt, men ingenting har gått dåligt. Så det är väl det som har gjort att jag har kommit högt upp. Men det räckte till ett silver? Ja, det är klart det gör. Grattis. Tack så mycket.